Team Weston 25 september. Mycket härlig vecka har vi haft bakom oss. Ebony Boko började med att vinna Bernt Martinssons lopp. Fy fan vad nöjd jag var med det alltså. Bernt och jag stod där och skrockade på lite vinnarcirkeln. Och ja, kul när man hedrar en hedersman. Han är fortfarande still going strong. Sen var Rocky 3 i guld på lördagen. Fick godkänt men behöver ett par jobb till i kroppen. Kommer att vara på bättre form. Vi siktar på SM på Åby med honom nu. Sen åkte Jasmine upp till Bergsåker och bombvann kan man kalla styrningen och hästen. För kanonjobbat utav både Utak och Jasmine där. 25 gånger pengarna. Hoppas det var någon som var med där. Sen var hon hem och vände och tog Kalle Kalas och drog till frukosttravet på Valla. Och då fick vinna med Kalle i väldigt fin stil. 7 längder vart det där och är det någon som ringer? Ska vi ta knäppa bort lite här bara innan vi kör vidare. 7 längder där och det ser verkligen ut som att Kalle är på rätt spår nu. Så vi får se vad nästa start blir någonstans. Och sen hade vi tisdag så hade vi Such a Feeling och Eldvin som gick bra på lunchen. Medan vi själva var hemma i alla i personalen hade ett möte med Stig Wiklund, mentala coachen som jobbar med ja, lite allt möjligt. Han jobbar med mycket idrottsmän och några travtränare och allt annat. Det är alltid en energihöjare att se Stig. Det är Duracell-kaninen som jag kallar honom. Han hade varit bra dag och fick väldigt mycket idéer om vad vi ska göra för att ja, förbättra för stallet och framförallt för hästägarna få göra en ännu högre upplevelse av häst här. Så att det kommer grejer. Vi ska, det är liksom just nu vart ja, många bollar i luften så vi ska plocka ner några och se vilka som blir som bäst. Men först ska vi fixa igenom den här kriteriehelgen. Vi går igenom lite här och kikar här på kameramannen. Oskar är väldigt uppåt idag inför V64 hästarna. Fina utgångslägen på dem. Sen har vi ju jätteintressant söndag med 6 stycken kanonhästar som jag skulle vilja säga. Men det är väl kriteriet vi måste prata mest om. Copy made med kriteriefinalen. Premiechansad och allt och ja, riktigt häftigt blir. Jag var ute och joggade nu på morgonen och alla förberedelser har varit bra så att häftigt, häftigt kan jag säga. Så att ja, 4 miljoner kör vi om från sport 12 tyvärr men det kan gå. Sen ja, vi är inte färdiga här kameramannen. Nu glömde han bort att vi har flera här. Måndag, lunchdrag, vi som från Mentro, uselt utgångsläge. Får nog bara genomköra det där. Zeta Brick hoppas vi på att han ska börja sköta sig. Sofien går ut från ett svårt utgångsläge på tisdag, en plats aktuell där. Dream Trotter har faktiskt inte kollat vad han fick för spår, vad säger kameramannen? Du ska inte kolla det. Spår 8. Spår 8, ja, då tar vi hoppas på en platschans där. Ja, men vi hoppar vidare. Vad mer som har hänt? Ja, veckan som var där ska jag berätta premie för de som är intresserade. Vi är väl en av de enda tränarna i landet som har en premielopsgaranti. Att vi verkligen lämnar garantier för att göra ett bra jobb med våra unga hästar. De premiehästarna som jag hade tagit in efter de exteriöra förutsättningarna jag ville gå premielopp klarade givetvis det år igen. 12 år på raken när vi kör premielopp med alla hästarna. Det tror jag inte så många tränare som kan visa på. Det kanske var en av anledningarna att vi köpte 5 hästar igår på auktionen. För det måste ni gå in i sin nyheten. 3 nya hästägare kan man säga som kom hit och ville bli hästägare hos oss. Jättekul. 5 intressanta hästar. Nu ska jag dra vidare mot Solvalla. Auktionsfokus fredag, lördag, söndag. Då är det fokus på en härlig tävlingsdag. Ni ska ha det bra, men ring mig om ni ska vara med och ha spännande unghästar. Hej!